Och nu, mina damer och herrar, är det äntligen dags för en av mina personliga favoriter, för att de har den där naturliga borlängska charmen. Säger man ens så? Borlängska? Du sa att ni hade kört från Borlänge. Jag har kört från Borlänge. Ni lyckades jag göra bort mig. Norrländska charmen då? Ja, det är tummen upp på den. Ja, då tar vi från början. Nu, mina damer och herrar, en av mina personliga favoriter, för att de har den där naturliga norrländska charmen. Här kommer Move It's Live i glasburen. Så självupptagen är lite jävel på axeln. Som om jag inte ens själv kunde göra det vanligt. Sitter fast i sänggeisten. Självklart hämnar du vid mellan. Glömmer när du drömmer det dina mer sällan. I tiden vi spenderar tillsammans. Helt kvällar mellan veckor på turnéer. De får sitta hemma ensam. Men jag gissar det med showbiz baby. Vi vet ju om det kommer Graceland and in Memphis. Tennessee kan inte lägga om vännu mindre låta bli. Huvudet blev målen som hände träffa nollen. Inget kunde nå mig som hovig jag blev fågel. Som hovig jag blev fågel. Jag var nog huvudet blev målen som hände träffa nollen. Inget kunde nå mig som hovig jag blev fågel. Som jag saknade alternativ till någonting annat än ett fågelperspektiv. Huvudet i sänden hoppas stormen drar förbi. Duckar för konflikter, hang on line. Fel för den för de blir nykter. Slår i botten hårt, inte som man inte under hur länge det kommer gå. 300 dagar i väg från hemifrån. Varenda gång vi snackar är det jag som lägger på. Mycket gissar det för showbiz baby. Var ditt eget val och skaffa vardag med Elvis. Låter kanske själv är svårt att se tillbaka framtiden är om. Huvudet blev målen som inte träffar nollen. Som inget kunde nå mig som huvud jag blev fågel. Jag varnar huvudet blev målen som inte träffar nollen. Inget kunde nå mig som huvud jag blev fågel. Ännu fångar i mig själv fast jag inte ser dem. Ännu fångar i mig själv fast jag inte ser dem. Ännu fångar i mig själv fast jag inte ser dem. Ännu fångar i det än fast jag inte ser dem. Ännu fångar i mig själv fast jag inte ser dem. Ännu fångar i det än fast jag inte ser dem. Ännu fångar i det. Ännu fångar i det. Ännu fångar i det än. Har du någon gång känt dig odödlig? Som om ingenting alls är omöjligt. Som om allting annat är onödigt. Vinden i fegen, skyggläppen. Blodet för gränslen. När vi nått vårt Waterloo. Napoleon Dynamite slutstation. Det är som att krascha in i väggen. Hoppar från en bro. Skriker från publiken. Perfekta deceptioner. Mycket gissar det blir showbiz baby. Vi vet ju både bomba Graceland and in Memphis. Tennessee kan inte ligga om ännu mindre. Huvudet blev målen som huvudet träffar nollen. Inget kunde nå mig som huvud jag blev fågel. Som huvud jag blev fågel. Jag varnar huvudet blev målen som huvudet träffar nollen. Inget kunde nå mig som huvud jag blev fågel. Som varken huvud jag blev fågel. Huvudet blev målen. Så ingen kunde nå mig. Jag var med huvudet blev målet. Som huvudet träffar nålet. Ingen kunde nå mig. Som huvudet jag var. Right here the boy. Peter, take it away. Mm.
känner mig på allsången. Som uppe jag vill fågel, som inget kunde nå mig. Jag var med huvud i blåmålen, som hittade träffat nålen. Inget kunde nå mig, som uppe jag vill fågel. Live, huvudet bland molnen, lyssna på Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Och en del av det som gör så fantastiskt är att ni blir vulgärt skändade av en okunnig programledare, men ändå levererar ni så fantastiskt bra.